Sofie heter jag och är arkeolog på Kulturmiljö Halland som är en del av Hallands kulturhistoriska museum. Och jag är fältarbetsledare på utgrävningarna i Halmstad på Lilla Torg. Jag tror det står i presentationen att jag är projektledare, men saker hinner ändras under tiden. Men så är det i nuläget. Och här är min kollega Astrid. Ja, Astrid heter jag, Lennblad. Jag är osteolog framförallt i det här projektet, och, men även arkeolog. Jobbar på Lödöse museum. Så jag är här nere som någon form av benperson för att ta hand om skeletten som dyker upp och gräva helt enkelt. Så det är vi. Det är vi. Och jag tänkte att vi börjar med att jag berättar lite grann om utgrävningarna. Och sen får Astrid komma in och vara lite extra specifik när det kommer till skeletten som vi hittar på den här utgrävningen. Och då vill jag också passa på att varna ifall att någon tycker att det är obehagligt med bilder på skelett eller gravar. Så kanske inte det här föredraget är passande för just dig. För det kommer komma. Som ni ser då så är det alltså en pågående arkeologisk undersökning. Det innebär att jag och Astrid har kommit hit direkt från fältarbetet idag i Halmstad. Därav våran tjusiga klädsel. Och det är vi i Kulturmiljö Halland som håller i utgrävningen. Men det är ett samarbetsprojekt för en ganska stor utgrävning. Och då har vi tagit in Astrid från Lödöse museum och även kollegor till Astrid från Lödöse museum. Och vi har också Bohusläns museum på plats som hjälper oss i fält. Här har vi en karta över Halmstad. Och som ni ser så har jag gjort en liten grön ring kring platsen för utgrävningen på Lilla Torg. Jag kan ju också nämna att det är inuti den medeltida stadskärnan i Halmstad, eller den delen av stan som var den medeltida staden innan den expanderade utanför. Och det har ju följt ungefär den här gatan kan man säga. Och så ner till Halmstad slott som ligger här. Så Lilla Torg ligger på den norra delen av medeltida Halmstad stad. Ja. Och jag tänkte i det här föredraget berätta lite kort om bakgrunden till varför vi är på platsen. Och lite om Halmstads historia och konventets historia. Sen tänker jag också ta upp något om utgrävningarna som gjordes på platsen på 1930-talet. För det är en väldigt stor utgrävning som har gjorts här redan. Och man hittade jättemycket på den som vi tycker är superspännande idag också. Speciellt eftersom att vi är på platsen nu så är det ett fint underlag. Och så har vi också varit i våras på torget och gjort en arkeologisk förundersökning. För att kolla om det man hittade på 30-talet finns kvar i backen. Och hur mycket av det. Så det tänker jag också visa lite resultatet av. Och sen kommer jag gå in på vad vi gräver just precis nu i Halmstad. Som jag nämnde så är Halmstad en medeltida stad. Och många halländska städer har flyttat under medeltiden. Det kanske ni vet sedan tidigare, och Halmstad är ingen undantag. Tidigare så låg det i lite längre uppströms vid Nissans strand, en par kilometer bort mot för nu. Och då låg det vid ett läge som brukar kallas för Övraby i de historiska källorna. Och på början av 1300-talet så flyttades den staden söderut. Och nu hamnar den då på dagens Halmstads läge som nu har expanderat så att det nästan inkluderar Övraby igen. Och det vi vet är att i Övraby så fanns det ett konvent. Det här kallas ofta för kloster. Men jag kommer säga ordet konvent för det är mer korrekt. Och jag kommer förklara skillnaderna lite längre in i föredraget. Och det här konventet flyttade också med staden till Halmstads nya läge. Och påven blev lite upprörd för han tyckte inte att de hade rätt att göra det. För de hade inte bett om lov. Och det är därför vi vet att de flyttade med från Övraby till Halmstad. Halmstad har haft två stycken konvent
under medeltiden, under senmedeltiden specifikt. Och det vi ska prata om idag är där på Lilla Torg. Och det var ett franciskanerkonvent, vilket innebär att det är franciskanerbröder som har ägt och byggt det och som har verkat där. Inte så långt därifrån så fanns också ett dominikanerkonvent, och det var där som var i Övraby, vad vi kan tro från de historiska källorna som har följt med till Halmstad redan tidigt på medeltiden. Medan franciskanerkonventet tillkom senare på slutet av 1400-talet. Så i slutet av medeltiden så fanns det två stora kloster eller konventsområden i Halmstad som tog upp ganska mycket mark i den medeltida staden. Och de här två ordnarna, för det är två olika, franciskanerna och dominikanerna, brukar kallas för tiggarbröder eller tiggarordnar. Och på den här bilden som syns på PowerPointen så kan man se att franciskanerna är barfota. De brukar också kallas för barfotabröder, och de predikade fattigdom. Och det är en av anledningarna till att man ska vara ödmjuk och gå barfota och inte äga så mycket saker. Och dominikanerna är också en tiggarorden, så de gick också runt på pengar och allmosor från allmänheten, som ju är anledningen till att de kallas för tiggarordnar eller tiggarbröder. Franciskanerorden bildades i början av 1200-talet, och det är den helige Franciscus som är grundare. Och det han tänkte sig som var lite nytt, som stack ut från katolicismen i Europa på den här tiden, var att han ville att man skulle leva fattigt, avsäga sig sina ägodelar, och man skulle vara ödmjuk. Och det fanns ju redan kloster eller katolska ordnar som predikade här, men det han tyckte var fel var att de ändå ägde de här klosterkomplexen, byggnaderna, kollektivt när de bodde i klostermunkarna. Så det han startade var konventväsende som inte äger byggnaderna, som bröderna, som konventsmunkar kallas för. De äger inte byggnaderna, utan de kan flytta mellan olika konventsbyggnader som finns inom orden. Till skillnad mot om man går i kloster, då är man oftast fast hela livet i samma klosterbyggnad. Och de fick ganska snabbt spridning i Norden. Vi kan se att det finns flera franciskanerkonvent redan på början av 1200-talet i Norden, varav Halmstad stod ganska sent eftersom det kom på slutet av 1400-talet. Det som finns i Halmstad stod inte speciellt länge, bara ungefär 35-40 år kanske. Det bildades då 1494, och vad vi kan se i de historiska källorna är att bröderna drivs ut, eller att konventet stängs först 1529, och sen drivs de här munkarna ut en par år senare ur staden. Och sen vid reformationen, bara något år senare, så misstänker vi att det är då man river många av konventets byggnader inne i stan i Halmstad. Och det finns ju tecken på att Halmstads stadsbor eller borgare var ganska trött på de här fattigbröderna eller munkarna inne i stan, eftersom att de gick runt på allmosor från allmänheten, till skillnad mot för kloster som lever på självförsörjning. Och här kan man, om man vill läsa, se lite vad skillnaden är. Väldigt förenklat ska jag tillägga. Men eftersom att det är vanligt att man säger kloster om konvent, så tänker jag att jag drar det här lite snabbt. Ett kloster är alltså något som är isolerat ute på landsbygden oftast. Där bor det munkar eller nunnor. De har inte så mycket med övriga samhället att göra. De lever på självförsörjning och stannar oftast i samma byggnad eller kloster hela livet. Konvent ligger oftast i ett samhälle i en stad. Där kallar man de som bor där bröder eller systrar. De interagerar oftast med samhället eller stadens invånare. Till exempel genom att erbjuda olika tjänster som predikningar, begravningar och själavård eller sjukvård. Så fick de in pengar till sina konvent. Det man kan säga är väl att ofta så är konventsystrar något mer isolerade än brödrasällskapen. Så de som vi har haft på Lilla Torg i Halmstad är alltså ett
kloster eller konvent för franciskanerbröder. Och det här hittar man 1932, då skulle man sänka torgytan i Halmstad. Och redan dag två, när man satte igång med byggarbetet, så hittade man jättestora stenar och massor med skelett under gatan och under torgytan. Och då kallades arkeologer in från Hallands läns museer. Och Harald Nilsson hette han som ledde den här utgrävningen. Och det här är vad han hittade 1932. Det är ju helt fantastiskt tycker jag när jag ser det här. Så man kan på den här bilden se flera byggnader. Och det är grundmurarna som ligger kvar under marken av sten. Och här har vi klostergården som det kallas. Det är som en innergård inne på konventsområdet. Och runt det har det gått korridorer med öppna fönster så man kunde titta ut på den här innergården när man gick runt den. Och här utanför bild har då konventets kyrka legat. Men på 1930-talet så grävde man inte ut den. Så gjorde de jättefin dokumentation på 30-talet. Man blir väldigt glad när man hittar det här i arkiven som arkeolog. Då har man ritat in varenda grav och varenda sten på den här fina ritningen. Och även rännor av trä som man hittade som har varit vattenförsörjande. Så det är stora stockar som har varit genomborrade och så har man kunnat leda vatten genom dem. Jag tänkte att vi tittar på en par foton till. Och jag har markerat med en pil så ni ser ungefär vart fotot är taget i jämförelse med den här kartan eller planen från 30-talet. Här ser vi då två stycken murar i förgrunden och nu börjar det då komma lite skelett på bilderna. För man hittade också över 200 gravar på Lilla torg 1932 när man grävde ut här. Och de låg som ni ser mycket ute på den här klostergården men också i korsgångarna. Och till viss del in i kyrkan även om man inte grävde ut så mycket där. Här är de här vattenrännorna när jag nämnde. Det är ett foto på en av dem. Så det är stora stockar som ligger tätt in till murgrunderna under marken. Och här har vi ett stenlagt golv i en källare. Och man kan också se att de under de här stora stengrunderna har lagt stockar alltså, för att bära upp stenmurarna ur den sandiga marknivån under. Som man har forslat in på platsen när man byggde det här konventet. Vi vet att norra Halmstad var ganska sumpigt, lite som ett träsk. Och vi märker när vi gräver på platsen att franciskanerbröderna har gjort en stor markförberedelse inför att de byggde det här klostret eller konventet. Genom att lägga ut ris och flis av trä på marken och täta med lera så det inte tränger upp vatten. Och sen har man fyllt på med över en meter, kanske två, med ren sand. För att komma upp ur den här liksom träskiga, blöta marken som de har fått att bygga sitt konvent på. Och i den här sanden har de då grävt ner eller satt de här grundmurarna till konventet och även gjort sina begravningar. Och då tänker vi oss att det både är begravningar av franciskanerbröder såklart men också stadsbefolkningen eftersom att det var ett sätt att tjäna pengar. På 30-talet, så jag nämnde ju att de hittade över 200 gravar. Det man gjorde med de här gravarna då, eller skeletten som man plockade upp i marken, var att dokumentera dem väldigt fint på den här kartan som ni såg. Men sen när man hade skickat skallarna och lårbenen på analys i Lund så tog man alla individer och la ner allihopa i en stenkista som man sedan grävde ner på torget, det lilla torg, som en återbegravning. Och det fanns även ett förslag på att man skulle ställa en minnessten mitt på torget över individerna man hittade på 30-talet. Men så blev det inte. Vi vet inte exakt vart den här stenkistan är nedgrävd på torget. Så det är en sån grej som vi kanske skulle kunna gå på nu under våra utgrävningar. Men ni ser ju hur materialet eller skeletten behandlades vid den utgrävningen efter att de hade plockats upp i marken. Vad finns det kvar att göra då om de har grävt så mycket på 30-talet redan? Jo,
På 30-talet då var man ute efter att hitta de här murarna, så man grävde ner runt omkring stenmurarna för att kunna dokumentera dem snyggt på sina kartor. Och sen så sänkte man bara marken så mycket som man behövde för att kunna få en jämn och plan torgyta, någorlunda. Och där de inte brydde sig speciellt mycket om då, som vi arkeologer tycker väldigt mycket om nu, det var relationerna mellan olika arkeologiska jordlager och de här murarna. Vi vill ju gärna se vart i lagerföljden som man har gjort vilka aktiviteter på platsen. Kommer det här sandlagret före eller efter den här graven? Har man tömt ut det här lerlagret före eller efter man har byggt den här muren? Och det kan vi se då genom att följa de här jordlagren neråt, från toppen och neråt. Så grävde man inte på 30-talet, tyvärr. Så det vet vi inte. Det är något vi får klura på nu. En annan sak som de inte gjorde på 30-talet var att gräva ut konventets kyrka. Så därför så tog vi in, och det är Halmstad kommun som har betalat för det här, ska jag säga. Jag är väldigt glad över det här, för det är ju jättespännande resultat vi har fått utifrån det här. Vi tog in en kollega från arkeologerna i Mölndal som fick gå med georadar. Och då, som ni ser på fotot, så är det som en liten gräsklippare nästan som han rullar fram och tillbaka över torget. Och sen så får vi den här, eller vi får flera, men här är en bild som vi fick ut av där man kan se de här mörka skuggorna. Det är alltså stenar i ren sand som syns så här tydligt. Och då börjar vi ju ana en byggnad här med tre stycken pelare. Och då är det alltså konventskyrkan som inte har varit framme på väldigt länge. Som vi kan se en tvåskeppig asymmetrisk kyrkobyggnad. Och som troligen har ett kor in under byggnaderna här öster om torget. Vi grävde också ner runt ett område av murar för att kontrollera vilken höjd de kom på. Och hur mycket som fanns eventuellt kvar av jordlager och gravar runt omkring dem. Inte så mycket visade sig, men vi hittade en grav precis i sektionen här någonstans som fanns bevarad där man inte hade gått ner lika djupt som mellan murarna när man var här på 30-talet. Och med det här datan då så började vi kunna bygga en bild av hur det här konventområdet såg ut. Och då ser ni, här är 30-talsritningarna som jag har vektoriserat, som det heter, och lagt in på ett ortofoto. Och här är georadardatan med kyrkan. Och så här ungefär kan man då komplettera det vi vet sen förr med den nya datan över kyrkan här nere i söder. Och utgrävningen som vi gör nu, det är en så kallad schaktningsövervakning. Så vi arkeologer är på plats samtidigt som det är de som ska bygga på platsen är där och gräver sina schakt. Och för de som inte vet så är det Halmstad kommun som ska bygga om och omgestalta Lilla torg. Så att det blir uteserveringar och lite parkmiljö. Och då är det NCC, företaget som utför jobbet, och vi arkeologer är på plats och kollar när de sätter skopan i marken och ser om det kommer några arkeologiska kulturlager i schakten som de gör. Och gör det där så får vi stanna lite grann och dokumentera. Ofta inne i stan när man är arkeolog så är det sånt här vi hittar. Det vill säga väldigt nya grejer, därför att man har ju grävt så himla mycket under gatorna inne i stan förut. Så det här är ju någon form av ny arkeologi kanske. Vi skulle ju kunna datera de här World of Warcraft-spelen som vi hittade i backen. Men det är ju lite funkt för att vi ska tycka att det är så spännande kanske. Och det är ju också väldigt mycket ledningar som redan har gjorts som vi måste tänka på att gå under och över och bredvid när vi schaktar. Mäster NCC som behöver tänka på det här, tack och lov. Och då är det ju helt tomt på arkeologi för man har redan grävt bort en gång. Så jag tänkte nu gå in på de områden som vi har hunnit vara på torget, där vi faktiskt har hittat arkeologi. Vi började här nere, precis väster om kyrkans hörn, och då är det Köpmansgatan som går här, väster om torget. Och sen så rörde vi oss hit till tvåan, och det är Klostergården. Och de här orangea filurerna som ni kan se på kartan, det är alltså skeletten eller gravarna från 30-talet som jag har lagt in här, så man ska kunna se vart vi är i förhållande till resultaten på 1930-talet.
Och sen så har vi också börjat schakta här mitt inne i konventets kyrka där ingen arkeolog har varit förut. Jättespännande. Här har vi första schaktet och det var då det började bli lite uppståndelse kring den här grävningen. Då var det en fredag eftermiddag efter lunch och här inne i hörnet så kom det ben när jag stod där ensam och schaktade med NCC. Och jag fick ringa Astrid och hon fick hjälpa mig över telefon med foton och säga jajamän, det ser ut som en grav precis som du tror, Sofie. Så fick hon komma ner på en gång nästa vecka och hjälpa till. Och då blir det så här snyggt. Här har vi fyra stycken skelett eller individer. Det här är den första vi hittar som ligger med böjda ben här. Det här är knät. Det här är person två precis under. Också ben och fötter. Och sen här ligger en individ som vi också fick skallen av inne i schaktet och nästan hela kroppen. Och längst bort så har vi ytterligare en. Så det är fyra. Och sen kom det också en femte grav under de här gula rören som Astrid står på fotot. Så fem stycken precis väster om konventet kyrka. Sen har vi det andra området som jag nämnde och det är inne på klostergården. Där är vi fortfarande och gräver det för att det kom ganska mycket. Ni kanske har sett både på TV4 och i Hallandsposten på senaste dagarna att vi har hittat väldigt mycket gravar. Och här ser ni Astrid sitter och gräver ut en grav som kom direkt under en stenpackning som min kollega Johan står på här. Den stenpackningen består av stenar som man rev upp på 30-talet när man grävde ut platsen. För att kunna sänka torgytan så behövde man plocka översta varvet av en del murar från konventet. Och då så krossar man dem och spridde ut dem över torgytan som ett bärlager inför den nya torgytans stenläggning. Och direkt under den här krossade stenen och kullestenen som man har smetat ut över torget kom det alltså gravar. Och det är de vi ser här. Sen har vi den här muren. Det är den södra korsgångens mur. Och precis bakom herrarna, eller Astrid och en av våra kollegor från NCC så är ett schakt som då är inne i kyrkan. Som ni kan se som en gul ledning här i bakgrunden. Och det schaktet har vi öppnat lite större just idag. Så den här bilden är purfärsk från idag eftermiddag. Och jag förstår att det inte är helt lätt att se när man inte är där på plats själv. Men i här så har vi också hittat gravar inne i kyrkan nu. Så vi med tränat öga kan se att det finns mörka rektangulära fläckar i den här sanden som då är nedgrävningar för gravar och kanske kistor inne i kyrkans golv. Så det är något vi kommer få undersöka imorgon och nästa vecka. Och med det tänkte jag lämna över till Astrid som får berätta lite mer om just vad vi gör med gravar och skelett. Yes, då var det gravdags och skelettdags. Ja, som Sofia sagt så är jag då en skelettperson och en benperson. Så att jag tycker att det här är super, super spännande. Jag tycker det är jättekul och det är superintressant att verkligen komma så där nära de här personerna. För man är ju verkligen inne och tar på människorna som levde för det här liksom för 500 år sedan. Så det är superkul att vara här och vara del av det här projektet. Så de här graven som vi ser här, eller det är egentligen tre gravar som ligger helt på varandra. Det är väldigt likt det som man hade på 30-talskartan. Vi har massa individer som ligger i lager, helt huller och buller på varandra. Jättenära gravläggningar verkligen. Så att det här var bland det första som vi hittade nu då, inne på klostergården. Det började med att vi hittade de här två huvudena. Framförallt den som stack upp. Den är också lite avkapad. Och det har väl förmodligen också skett på 30-talet när man smetar ut den här stenpackningen. Och bredvid den så ligger den till person. Så det är någon slags dubbelgrav med de här två. Det är två rätt unga individer. Man ser att benen är inte färdigväxta. Visdomstanden ligger kvar nere i käken. Så det är tonåringar som ligger här begravda.
Och när jag började frilägga här, började från huvudena och så gick jag mig neråt över bröstkorgen, så dök det upp något. Då kom det en fot mitt i magen. Och då tänkte jag, nej, så ska det inte vara. Det är fel. Det är också det praktiska med skelett. Man kan liksom följa från huvudet neråt. Det brukar som inte hända några oväntade saker längs vägen. Så då kom det en fot och då kände jag, jaha, ja. Så då följde jag foten upp här och inser att det ligger en person precis på de här två. Som är ju liksom en senare begravning. Då har man liksom, men man har väl glömt bort att det var en grav där. Det har gått 10 år kanske. Man har inte de här prydliga gravområdena som vi har idag på kyrkogården. När det är liksom raka led och det är gravstenar och sånt. Utan man har liksom bara grävt. Och sen efter några år så ser man inte vart graven finns längre. Så då har man grävt en gång till. Och så har man grävt ner den här personen helt ovanpå de här två. Och den ligger också med huvudet åt andra hållet. Vilket är lite ovanligt, för de brukar... Generellt så har man huvudet i väster för att på den yttersta dagen så ska man resa sig mot öster. Och där kommer liksom Jesus och möter. Men här har man grävt ner personer lite åt alla möjliga håll. De ligger östvästligt, men ibland då med huvudet åt fel håll. Vi har även gravar på torget som vi har hittat nu, men även på 30-talet när de ligger i nord-sydlig riktning. Så att det är lite mer huller om buller här än vad det brukar vara. Men så då fortsätter vi frilägga, eller jag fortsätter frilägga det här för att få någon form av ordning på vems ben som är vem och hur det här egentligen hänger ihop. Då hittar jag till huvud som ligger här borta. Och så tänkte att nu börjar det bli lite för mycket personer i samma lilla grav här. Men den här personen, den ligger liksom helt under allihopa. Så jag väntade lite med den och så har vi liksom dokumenterat de här översta tre först. Men sen då medan jag grävde och grävde och grävde så ligger den här personen helt i botten under allihopa de andra. Så så går det till ibland när man gräver gravar. Det blir lite fler än vad man hade tänkt sig. Så att det jag har gjort sen med de här är att vi har först fotat allting när det var frilagt ordentligt. Så har vi fotat, vi kommer göra en 3D-modell så man verkligen ser hur de ligger i relation till varandra. Hur armarna ligger, hur huvudena ligger, allting. Sen har jag gått igenom benen. Jag har kollat vilka ben är färdigvuxna, vilka inte färdigvuxna. För att jag sen ska kunna göra en ordentlig åldersbedömning av varje person. Jag har tagit ganska mycket mått på de olika långa rörbenen för att se vad vi har för kroppslängder. Jag har tittat på olika könskaraktärer i kraniet men även i bäckenbenet för att få med så mycket information som möjligt redan från fält. För det kan man ju säga att gravar i sand är inte toppen. Benen blir ganska smuliga. Det är väldigt svårt att få upp dem liksom i ett ordentligt sammanhängande. Så att mycket information riskerar att gå förlorad när vi plockar upp dem. Så därför måste det göras liksom ordentligt när man väl gör det. Här har vi lite andra skelett. Det här är ju de första som vi då, de som Sofie pratade om förut. För inte bara tittar vi på själva benen och individerna i sig. Vi tar även lite andra prover. Så det här hålet som jag har grävt här mitt i bäckenbenet. Det är för att vi tar ett jordprov från mag-tarm-området på varje person som har ett ordentligt bäckenben. Och det skickar vi sen på analys till kollegor som är arkeobotaniker. För då kan de ibland hitta små fröer eller små växtrester av vad personen har ätit det sista innan den dog. Och då kan man både hitta liksom, ja, men vanlig mat eller vad man ska säga. Men man kan ibland hitta spår av läkemedel som läkeväxter, kanske smärtlindringsväxter eller lugnande växter som man ändå har. Kan också då få spår av vilken slags liksom, sjukvård som bedrevs på den här tiden. Vi tar också prov för parasiter. Inälvsparasiter är en ganska vanlig grej under den här tiden. Man har inte liksom rent vatten, man kanske gödslar med människolatrin. Så då får man mycket parasiter i kroppen. Och det har vi hittat på andra kyrkogårdar, jättemycket olika inälvsparasiter. Så det ska vi också skicka iväg på prov när vi är väl är färdiga någon gång. Sen här uppe vid huvudet har vi tagit ett referensprov för att man inte ska blanda ihop vad vi hittar i mag-tarmkanalen med kanske vad som finns naturligt i jorden. Så vi behöver liksom få någon form av vad finns i den här sanden överallt och vad är det som skiljer ut just det som finns från magproverna. Och här har vi liksom en närbild på en person som ligger med korslagda armar. Huvudet har liksom ramlat ner lite och det är nog både... Att det kan bli så i graven på egen hand.
Men också så har den här personen liksom blivit störd av att ha grävts bakom. Så att graven är störd. Så då har man liksom dunkat i kraniet när man har grävt nästa grav. Och då har den åkt framåt lite grann. Här ser man också spåret av de här nästa person som kommer. För här ligger det ben från en fot. Så att de ligger så himla huller om buller och det gör det lite rörigt. Så därför kan det ibland ta lite tid även om man försöker också snabba på så att bygget ska liksom gå vidare. Men vi måste också göra vårt jobb ordentligt. Ska vi se. Nu ska vi få på en liten film här. Ska vi se om jag klarar det. Ja, här är då när jag håller på att frilägga det här skelettet. Hur det går till. Man får vara lite varsam, pilla fram all jorden. Speciellt när det ligger flera individer på varandra. Så behöver man ha, ja, man får vara lite pillig liksom, så att man får allting ordentligt. Och att benen som är till en person verkligen håller sig till den personen och inte fladdrar iväg allt för mycket. Det ska man också säga att när vi tar fram de här skeletten så mäter vi in allting med en GPS idag. Istället för att måla så fint som de gjorde på 30-talet, för det har vi inte riktigt tid med. Men så då mäter vi in varje individ med ett nummer. Och det numret blir liksom som ett nytt personnummer för den här personen. Så att när vi sen stoppar ner dem i påsar eller går vidare i de olika analyserna så kommer det här numret hela tiden följa med. Så att man vet att det här är den personen som är exakt på den platsen på kyrkogården. Så att vi hela tiden kan följa vad som händer med benen från varje individ. Ja, och här är lite allmänna sådana. Hur vi arbetar, hur vi pillar fram skeletten försiktigt. De ligger ju så himla tätt in på varandra allihopa. Så man får ju vara vaksam liksom, så man inte sätter en fot utåt fel håll. För då har man ju trampat på någon. Och här ser vi då teckningen från 30-talet. De ligger precis på samma sätt. Det är jättetätt med gravar. De ligger åt alla möjliga håll. Vi har vissa personer här. Ska vi se om jag kan få fram den här pekargrejen igen. Vi har några här då som ligger i kistor. Vi har folk som ligger utan kistor. De ligger i nord-sydlig riktning. De ligger i öst-västlig riktning. De ligger i alla möjliga riktningar. Så att det är liksom, det är så det är på den här platsen. Det får man bara leva med. Härifrån den här första veckans grävning i det här smala, smala schaktet. Och här då försöker jag visa lite hur den här individen har lagt. Har blivit begravd. Så den har liksom legat upp krupen lite så. I det som vi ibland kallar för hockeyställning. När de ligger ihop krupna. Det vanliga sättet på de här kristna gravningsplatserna är att de ligger liksom helt utsträckta. Och så med händerna oftast på något sätt korsade över bröstet eller magen. Men den här låg liksom lite ihop. Hopkrupen. Och sen det här med tänderna, för det har vi fått väldigt mycket frågor om på folk som har gått förbi och folk som har sett våra inlägg på internet och sådär. Att de har väldigt, väldigt fina tänder, säger alla. Och det är mycket så är det för att de kanske inte dricker så mycket kaffe som vi gör idag. De håller inte på med så mycket tobak som vi gör idag. De har inte så mycket socker som vi har idag. Så där håller ju sig tänderna fina på ett helt annat sätt än vad våra gör. För de har ju ändå ingen tandvård så som vi har. Men de har väl haft en ganska liksom sockerfri kost, eller i alla fall kolhydratsfri kost, som har gjort att deras tänder faktiskt håller sig väldigt, väldigt fina. Och sen har de ju säkert så att de har väl pillat tänderna om de har fått någonting emellan, så är det klart att de har rengjort, även om de inte har tandkräm på samma sätt. Men de har väldigt fina tänder. Sen är det också de gravarna som vi har grävt den här omgången i alla fall. Det är från ganska unga personer. Så de har liksom inte heller hunnit få så trasiga tänder. Det är, när man gräver oftast lite äldre individer så kommer ju de här tandsjukdomarna liksom automatiskt. Att man får karies, man får beläggningar på tänderna. Och de blir sämre och sämre desto äldre individen är. Men eftersom att våra individer än så länge är så pass unga så har de tjusiga tänder. De flesta av dem. Ja. Det var det. Så att om någon har några frågor så är det bara att fråga på. Ja, och jag tänker att det både jag och Astrid kan göra vårt bästa och svara på frågor om utgrävningen. Eller om ni har frågor just om gravar och skelett så är Astrid jätteduktig på att svara på det. Ja.
Ja, om vi tar vara på möjligheten att göra DNA-prover. Ja, vi kommer inte i det här projektet att göra DNA. Det är lite för dyrt. Man får inte göra allt som man vill göra. Det hade varit jätteroligt att bara köra DNA på allihopa. Men ja, det kommer finnas möjlighet. Och det är också en av anledningarna att det är så noga med dokumentationen som vi gör. Att de har sina nummer. Så att om man sen söker pengar eller någon söker pengar för att göra DNA-studier, så ska man kunna plocka fram exakt den och den och den och den individen är jag intresserad av. Och då ska vi kunna ta fram dem liksom, och veta. Ja, vi har... Så vi har ordning på folk och kan göra DNA sen. Jag tänkte också kommentera, jag tycker en intressant fråga eftersom att vi inte vet om de här individerna är vilka som är franciskanerbröder som har kommit hit kanske utifrån eller från Halmstad för den delen. Men vilka som är stadsbefolkning och lokala som har betalat för att bli begravda på platsen. Men sen ska man också komma ihåg att efter reformationen på 1530-talet så är det inget konvent på platsen längre, men det finns en tradition av att det är en gravgård eller en begravningsplats inne i stan. Så många av gravarna kan mycket väl vara och är troligen efter medeltida, det vill säga 1500- och 1600-tal. Och det är ju en av frågorna vi är intresserade av att försöka reda ut när vi gräver ut dem med moderna metoder. Och har moderna labbanalyser att tillgå till skillnad mot för 30-talet. Att försöka se vad som kan vara skillnaderna på medeltida gravar och eftermedeltida gravar. Och lokala stadsbor och franciskanerbröder. Bara som en inkoppling igen då på det här var att när vi gräver gravarna och när vi gräver lager överhuvudtaget så är vi väldigt noga med att inte bara så och benen och prylar och sånt utan också vad består det här lagret av eller den här gravfyllningen av. Och de gravarna som vi har grävt än så länge, bland annat den här graven med alldeles för många personer i samma yta, det är att det var väldigt mycket liksom byggnadsraseringsrester med mycket tegelkross, kalkbruk, alltså massa sådana här som jag i alla fall då tolkar som att man har redan rivit ner stora delar av konventet och den här byggnadsmaterialet har liksom blandats in i jorden eller i sanden och följt med ner i gravarna också. Så där tänker jag att i alla fall de gravarna vi har grävt hittills är efter reformationen. Det är liksom vanliga stadsbor eller ja, lokala. Det är inte klosterbröder. Så sådana grejer tar vi liksom också fokusera på. Även om det inte är ett material som vi samlar in. Eller som vi kanske gör så mycket med. Men vi dokumenterar liksom hela tiden vad vi ser. Och hur kan vi tolka det här. Och så vidare. För att allt det bidrar liksom till att få en bild av vad som har hänt på platsen under hela, liksom, från konventstiden hela vägen fram till liksom, ja, nu. Eller för ett tag sedan i alla fall. Vi har hittat keramik, men vi kan inte med säkerhet säga att den är från konventstiden, det lilla vi har hittat hittills. Men det en del skärvor, om jag minns rätt, som vi har fått framgå och daterat i tidigt 1600-tal. Men det är ju sånt vi samlar in löpande när vi hittar det. I gravarna har det hittills varit väldigt lite fynd för oss. På 30-talet kom det fynd, till exempel mynt. Och det är väldigt bra att datera med. I det här fallet har jag för mig att det var ett 1600-talsmynt. Så att på så sätt vet vi att man har begravt folk här efter medeltiden också. Miljögifter? Nej. NCC har, eller kommunen har beställt provtagning av torget. Just för att veta vart jordmassorna ska skickas. Om de behöver renas från miljögifter eller sådär. Och vi har inte fått några indikatorer på att det finns miljögifter på Lilla torg. Där de har provtagit än så länge. Det
Det finns dokumentation på hur det såg ut på platsen efter konventet, absolut. Och det finns mycket kartor över Halmstad från eftermedeltiden. Och det vi kan se på bland annat bilder, över, alltså illustrationer av staden Halmstad på slutet av 1600-talet och början av 1700-talet är att en av klosterbyggnaderna står kvar och används troligen av militären som har ett tyghus på den här platsen. Och ett tyghus är alltså ett förråd för artilleri och vapen. Och där så markeras en av byggnaderna som tyghus i en av de gamla klosterbyggnaderna. Så det vet vi. Och det är den västra längan som ni var lite inne på förundersökningen. Astrid och min kollega Johan när de grävde ut. Sen finns det också kartor där man kan se just den här västra längan, att den står kvar. Och senare så ser den ut att vara markerad som en ruin på torget. Så vi vet att den byggnaden har stått kvar mycket längre än många andra klosterbyggnader. Och det är ju så platsen har använts senare som tyghus då, till exempel. Innan det blev ett torg av det. Vad som hände med skeletten? Det är många som har frågat det, kan jag säga. Nej, men det, alltså först och främst så tar vi upp dem nu. Numrerar alla påsar och allting så vi har ordning. Och sen så kommer de analyseras både rent osteologiskt när man går igenom alla benen. Vi kommer skicka delar på det på analys på andra ställen. Sen är det faktiskt upp till Riksantikvarieämbetet och Länsstyrelsen att besluta om fyndfördelning. Om det ska komma till ett magasin, ska det återbegravas? Och sådana grejer. Så det är en fråga för framåt, helt enkelt. Ja. Jag vet inte exakt årtal på rak arm, men 1800-talet vet vi att det är en torgyta. Om än att det står byggnader i norra delen av torget som inte finns kvar idag, då också. Men 1600- och 1700-tal, kanske i slutet av 1700-talet, men jag tar inte gift på den. Men det är ganska nyligen som det har blivit torg. När man sänkte torget på 1930-talsgrävningen. Då fanns det redan en torgyta som var så bullig att man ville platta ut den. Så delar av de här stenarna som vi pratar om, packningen som man har tryckt ner över torget, är ju den här stenläggningen som har funnits på 1800-talet och kanske 1700-talet också på platsen som en torgyta. Och kanske som en gårdsyta inne på det här tyghusområdet också. Vi vet inte hur länge man har begravt framåt i tiden. Men det är ju en sån sak som vi är väldigt sugna på att ta reda på, kan man ju säga. Vi vet att det har brunnit i Halmstad 1619. Och det är sånt vi kan se om man inte har tagit bort det redan. Så finns det ju ett brandlager som man ofta kan följa och se från 1600-talet. Så det är ett sånt riktmärke i jordlagren i backen som vi arkeologer är lite tacksamma för i det här fallet. Och vi har haft antydningar i västra delen av torget att vi har hittat det här brandlagret. Och gravarna vi grävde i den första smala gropen kom under ett brandlager. Så de är ju troligen äldre än 1619 i det fallet. Sådär. Ja, vi har fått några frågor också på nätet som är mest till dig, Astrid. Som handlade om, dels så är det, hur är spridningen kvinnor och män bland de skeletten som hittats nu? Och sen så var det också det här med att de var så unga de hittat. Men kan man se någonting kring dödsorsaker? Om vi börjar med kvinnor och män. Eftersom att de skeletten som vi hittat hittills är från så pass unga personer så är det väldigt svårt att göra könsbedömningar för att många av de här könskaraktärerna eller liksom de här utseende
faktorerna, de utvecklas under puberteten. Så att när en person är fullvuxen, då börjar det bli lite mer tydligt i kraniet och i bäckenet, könstillhörigheten, den biologiska könstillhörigheten. Så att det är jättesvårt att se på de här unga personerna. De få där jag har kunnat se så ser det mest ut som att det är män än så länge. Men man ska också säga att vi har ju bara grävt upp, vad det nu är, 14 skelett hittills. Ungefär. Så, någonstans där. Så det är lite svårt att säga om vi har liksom en fördelning här eller om vi bara har stött på dem som vi har stött på. Så det, den slags information kommer sen, så att säga. Och sen dödsorsak, det kan man ju se ibland på skelett. Ibland kan det vara väldigt tydligt om någon har blivit halshuggen till exempel. Det är mycket tydligt. Annars är det väldigt, väldigt svårt, skulle jag vilja säga, generellt att se dödsorsak. För det finns ju massa, så det finns ju massa sjukdomar och grejer som inte sätter ett spår i skelettet. Det kan vara, man kan se ibland spår i skelettet att någon person har varit väldigt, väldigt sjuk. Men att säga säkert att det också är det som har haft hjälp personen till slut, det är inte alltid så himla lätt. Så att, men det är ju typiska grejer som vi kommer fokusera på under själva skelettanalysen. Att ta reda på så mycket information som möjligt som bara går att få ut från varje individ. Det är ju liksom målsättningen med alltihopa. Annars så får man göra något annat med sitt arbete, tycker jag. Men så jag ska göra vad jag kan för att besvara såna här frågor sen. Jag tar mig friheten, för jag hade ytterligare en fråga som jag har tänkt på. Och det var att de här konventen var väl i viss mån rätt standardiserade. Hur väl stämmer det här konventet överens med andra konvent, till exempel i övriga Europa och så? Det stämmer att de var ganska standardiserade, men de kan också, alltså hur byggnaderna står inom konventsområdet. Men det kan också finnas skillnader mellan konventen som har med förutsättningarna på platsen att göra eller vad som är trendigt just där decenniet kanske när man bygger. Man får ju komma ihåg att många av de här konventen står ju flera hundra år. Medan där vi har i Halmstad har bara stått då i ungefär 35. Det är en jättesmal lucka in i konventhistorien, franciskanernas historia i Norden men också i Halmstads historia. Så det är ju jättekul tycker jag att man kan tidsbestämma så specifikt. Där vi har sett det att det stämmer ganska bra med liknande franciskanerkonvent i Norden. Till exempel om ni är intresserade så skulle jag tipsa om att kolla lite på Ystads franciskanerkonvent. Jag misstänker att vårat i Halmstad är ganska likt det som har stått i Ystad. Det finns byggnader över mark att kolla på och det finns snygga planritningar på deras kommuns hemsida att titta på och det verkar stämma rätt bra med de byggnader vi har i Halmstad. Så att, inga jätteöverraskningar än så länge. Men vi har ju inte hela utbredningen heller eftersom att man har byggt i östra delen av det här konventet. Vi vet inte med all säkerhet om det har funnits en östra länga som försvann i och med att man byggde de hus som står på platsen nu. Eller om det bara har varit en korsgång på östra sidan. Men vi teoretiserar ju att det har den här klostergården har varit ombyggd på alla fyra sidor. Kanske att vi kan få tag i det när vi gräver i Klostergatan. Vi får se. Jättebra fråga. Hur många bröder som har bott i de här konventen och det vet jag inte på rak arm. Tyvärr får jag erkänna. Men det är ju ett stort komplex så att det handlar ju om en lite större skara av bröder som har bott där och verkat här. Och vi tror ju också att eftersom att det har funnits två sådana här tiggarkonvent i Halmstad så är det ju rätt många personer som Halmstads stadsbefolkning har behövt försörja eftersom att de lever på stadsbornas pengar. Och det verkar ju också som att Halmstads stadsbor har varit ganska less på dem eftersom att de jagar ut och stänger ner lite tidigare än reformationen finns det antydningar om. Men jag vet inte exakt hur många. Om det har funnits ett sjukhus
i det här konventet. Franciskanerorden är ju känd för, eller en av deras käpphästar är ju sjukvård. Vi vet inte om de har haft ett sjukhus för spetälska. Det finns teorier om att det kan ha varit så, eller att det har kommit en annan typ av hospital på platsen i efteråt som också kan stå för en del av begravningarna på torget. Men man får nog anta att de har utfört sjukvård på något sätt i Halmstad stad för stadsborna i alla fall. Även om vi inte vet exakt vilken byggnad eller i vilken form. Det här med att de ligger huller om buller, det är märkligt skulle jag vilja säga generellt. För det brukar vara ganska hårt med att de ska ligga i rätt riktning. Och på andra ställen som jag har sett, då ligger de i rätt riktning. Och så kanske det är någon enstaka som ligger åt fel håll. Och då tänker man så här, är det något straff att den ligger åt fel håll? Eller vad är det som händer här? Men här är det nästan mer regel än undantag att de ligger lite hur som helst. Dels så ska vi kolla om vi kan se någon skillnad i dateringen, att det kanske de äldsta gravarna ligger i rätt öst-västlig riktning och att vi har senare tids gravar som ligger åt fel håll. Men det, vi fortsätter kika på den, för det är väldigt, väldigt spännande. Jag tänker att om man hade haft den typen av liksom ett väldigt isolerat event som pesten eller ett krig eller någonting, då borde det vara liksom samlat på en punkt. Att man får liksom skitbråttom att begrava de här personerna och därför lägger ner allihopa i en hög. Men då borde det vara väldigt liksom, på ett begränsad yta. Men här är det ju nästan som att det är på hela ytan som man lägger dem lite mer huller om buller. Så att det är liksom, det är en jättespännande grej det här med riktningarna på dem, för att det borde inte vara så. Ja, det är lite besvärligt. Det är det. Nu då. Absolut, de här konventen har haft en viktig funktion i städerna skulle jag säga. Eller åtminstone en väldigt betydande funktion i städerna som försvinner när de läggs ner. Och jag tror att det har varit speciellt för Halmstad som har haft två av de här stora konventsordnarna inne i sin stadskärna. Har det varit en ganska omvälvande tid när man bestämmer sig för att stänga ner dem. Och man får ju också väldigt mycket markyta som går tillbaka till kanske borgarna i städerna som de här konventsordnarna har suttit på. Så det är ju säkert en anledning till att man vill bli av med dem. Förutom att man kanske är lite trött på att behöva betala pengar till dem, så är det ju också sådana intressen bakom. Och de här funktionerna som du nämner med sjukvård och själavård och begravning, så är det ju överallt efter reformationen att samhället har behövt anpassa sig efter de nya omständigheterna. Och det är ju det som är så spännande med historia. Att vi försöker ju hela tiden dra i de här trådarna och se hur var det att leva och vilka förändringar kan vi se i backen som kanske inte nödvändigtvis finns i historieböckerna. För det är ju därför vi gräver. Den specifika
hierarkin och arbetsfördelningen inom franciskanerorden är något som vi kanske får titta på till rapporten sen, så det vet jag inte hur de har skött alla arbetsuppgifter inom konventet. Men franciskanerorden och dominikanerna som också fanns i Halmstad då, är lite kända för, speciellt dominikanerna, att de följer universitetsutvecklingen och universitetslivet. Och att de håller föreläsningar och hjälper till med utbildande på högre nivå och sådär. Och en av grejerna som de tog betalt för var just, som du säger, att läsa böner över personerna som de har begravt inne på sina konventsområden. Så det är ju en viktig tjänst som de faktiskt erbjuder samhället runt omkring. Så jag förutsätter att det fanns många läskunniga, även om de var fattiga. Ja, jag tar mig faktiskt friheten och säga att vi får nog avrunda där, för nu är klockan, faktiskt 7. Men är det så att man har lite frågor så har Astrid och Sofie lovat att vara kvar en liten stund och svara på frågor och sådär. Så jag tackar alla som har varit hit och lyssnat, och jag ska också säga att vi har en representant från museiföreningen, föreningen Varbergs museum här, Kerstin här nere. Om man är så att man vill stödja vår verksamhet på museet eller sådär, så är det jättebra att gå med i den föreningen. De gör egen aktivitet kopplat till Hallands kulturhistoria och till museet. Men de är också med och stödjer det som vi gör. Och sen så vill jag också tipsa om sista föredraget den här hösten. Det är ju Pablo Viking Faria som kommer hit den 30 november på Karl XII:s dödsdag och pratar om forskningen kring kulknappen och kommenterar lite kring den helt enkelt. Det blir nog väldigt spännande. Så tack så mycket för ikväll, och tack så jättemycket Sofie och Astrid för att ni kom hit. Tack så mycket för att vi fick komma.